Den utför ju ett ganska tråkigt moment som en operatör kanske inte är så jättevillig att göra, som den skruvar egentligen bara skruvar. Och genom att använda då Yumin så får vi en mycket flexiblare produktion. Den är relativt enkel för våra teamledare ute på banan att återställa om det skulle bli något problem. Vi ser ju att vi har en ganska hög repeterbarhet på Yumin, så att vi får ju väldigt mycket mindre omarbeten, det vill säga att människan måste gå in och stödköra och skruva fast den här startapparaten. The performance of the robot when it comes to quality is that we have around 98% of the first time through of the line, meaning that we have 98% okay with the screwings of the four starter screws. And he don't miss the four screws, he will get it right every time. Till en början så var det ju en viss oro hur man skulle få en ny arbetskamrat. Men eftersom roboten utförde sina uppgifter bättre då än den tidigare applikationen vi hade, så tog sig emot ganska väl, och nu så skulle jag säga att den är en i gänget. Vi ser ju att det finns ett ganska stort engagemang även hos våra operatörer när de börjar få lära sig nya saker istället för kanske bara stå och montera. Så det har blivit ett visst intresse av den nya roboten. Vi producerar ju som sagt över 400 produkter varje skift med den här roboten. Och vi kör ungefär 2 skift, så vi hade ju en relativt snabb payback på den här roboten. Gällande framtiden så har vi ju väldigt ambitiösa planer för att automatisera, och då antingen med rena cobots eller kollaborativa applikationer. Under fjolåret då så installerade vi en annan kollaborativ lösning där vi hade en IRB 1600 som vi satte på egentligen en rörelsesensor på. På det sättet så kunde vi få en ganska öppen lösning med den här robotens hjälp tillsammans med traditionellt förbättringsarbete. Så kunde vi minska vår kostnad per producerad produkt och därmed öka konkurrenskraften ytterligare. Vi ser ju verkligen ABB som en strategisk partner i vår framtida investeringsresa. Vi är väldigt nöjda med samarbetet med ABB, och vi får den support vi behöver, och även i rätt tid.